Vad handlar det här om? Handlar det om att du vill bli en stjärna igen? Och stå på scen och glänsa? Det handlar om att jag vill att vi lever ett liv som vi gjorde förr. Jag vill inte åka på någon jävla nostalgiturné, så är det bara. Nu åker vi på den här turnén eller så skiljer vi oss. We don't really talk no more. Men fan vill se 245-åringar spela skitmusik. Det var ju inte ens bra 2001. Vi gör det tillsammans där. No, alltså det här kommer bli vår död. Men okej, okay, vi kör. You will always be the woman of my... Kan jag få slippa spela de låtar som jag hatar bara? Kan jag få göra det? Jag tycker inte heller att det är så jävla roligt att köra den där låten. Nej, varför gör du det då? Vi håller på att bygga upp någonting här. Jag vill komma tillbaka till någon slags normalitet, men det går inte. Vi kan inte ändra på det som har hänt. Du vill ju vända blad. Harry vill inte det. Han vill inte. Älskar du mig? Talk no more. Det här handlar väl inte om vi älskar varandra eller inte. Vad handlar det om det? Tror att du vet det. Harry, Monica! We're nowhere near where we once So far from sweet 16.